Tjabba, Johan Jureskog här och jag jobbar ju som kock. För ett tag sedan frågade Donken mig om jag ville göra några riktigt grymma burgare ihop med dem. Ja visst, gärna, säger jag. Självklart! Så redan nästa vecka kommer den första ut som är en New York-inspirerad skönhet. Håll utkik. Ba-da-ba-ba-ba.